Så jag vill ändå, när jag ser korset där, jag brukar fråga gymnasieelever som jag träffar hela tiden då, en massa städer i Sverige, de är 18 år och de är underbara. De sitter där med oskuldsfulla ögon. Ja, jag vet väl vad de har för sig också, men det finns någonting av barnets längtan efter någonting gott. Flesta människor, jag tror nästan alla, slår upp sina blå ögon, sina bruna ögon för att hitta någonting bra i livet. Tror ni inte det? Hitta någonting bra i livet. Hittar de någonting bra i livet? Ja, vi hoppas det, vi tror det, vi jobbar för det. Men vi vet åtminstone i Sverige att det är mycket barn och ungdomar som inte gör det. Men det blir fler och fler. Jag frågar då 18-åringarna om de håller med mig om att korset är en huvudsymbol i kristendomen. För att hitta någon. Ja, det kan ju alla hålla med om, för de har sett ett kors på kyrktornet. Oftast är det det. Och ofta har de ett kors runt halsen också som ett smycke. Men vad det står för, det vet de inte riktigt så noga. Och då är det min plikt att säga att korset, förstår ni, det är en plats där människan kan lämna bakom sig allt elände. Det är det. Det är den frihet vi sjunger om. Har vi den friheten, mer eller mindre? Men vi vet att den finns där, och även för dig som är troende i den här kvällen. Men korset är en plats där människan kan lämna bakom sig allt elände. Egentligen är det ju en makaber grej, för det är ett avrättningsredskap, om man ska vara ärlig. Och romarriket på den tiden, på Jesu tid, det var inte så sällan som de avrättade på det, spika upp på en påle. Och den där tvärslån då fästa armarna. Hur kunde detta bli ödet hos denna fina Jesus? Det förstår inte folk, förstår vi? En gång man slängde en som det heter i Bibeln, en äktenskapsbrytelse enligt judisk lag, så skulle man för en sådan synd stenas till döds. Säkert känner vi också straffdomar som dånar i huvudet på oss när vi har gjort. Har du gjort något fel någon gång? Du behöver inte svara. Men det har vi alla gjort, va? Vi är alla syndare. Och hon ligger där vid Jesu fötter, för gubbarna förväntade sig att Jesus nu skulle uppfylla lagen och börja kasta sten. Och när han hör, då he knelt down, står det, han bara knippar sig, ni vet berättelsen kanske. Och börjar skriva i sanden, och då reser han sig upp och säger, den av er som är första, som är utan synd, kan kasta första stenen. Då gick gubbarna iväg. De kände, det ingen av oss som kan det egentligen. Och till slut, då knippar Jesus igen. Och jag vet inte hur lång stund det går, men slutligen så höjer den här kvinnan eller flickan sitt huvud. Hon förväntade sig säkert straff. Jag lovar dig, när jag talar till ungdomar i Sverige, 18-åringarna, så är det något de är säkra på, så är det att de är förlorade och går till helvetet. Jag talar sällan om helvetet, det är ju de. De är mycket medvetna om att de är förlorade. Säkert den här kvinnan var också, förväntade sig. Men ingenting hände. Inga stenar kastades mot henne, och slutligen lyfter hon sitt ansikte. Och det där tycker jag är så fantastiskt, att en människa idag kan lyfta sitt ansikte. Det händer inte det där hemska när Jesus är där. Och hon säger, du dömer mig inte, Jesus. Nej. Gå med mig. Synda inte mer så att hemskheter händer dig. Jag har inte kommit för att döma utan frälsa. Och jag tror att när Jesus hör stenkastningstalet, då knippar han sig, för han vet. Dom finns, kära du. Så vi skönmålar inte tillvaron på något sätt. Himmel och helvete finns, om vi ska vara ärliga mot människor och mot allt.
Men Jesus älskade så världen att han tog stenarna. Jag tror att han redan nu kände den smärta som han skulle utstå på korset. Där tog han straffet. Ett straff som vi slipper. Och jag tror han kände redan där korsets smärta och kunde säga: gå du, jag tar det. Wow. Det är det vi lever för, att människor ska få veta. Om du är här ikväll och känner dig förlorad eller är förlorad eller inte vet riktigt, så ska du veta att det finns en förlåtelse redo att komma till dig här och nu. Hur kan du säga det, Christer Linebäck? Jag har garantier därför att Jesus har dött på korset. Så du behöver inte gå härifrån. Eller fler kommer väl klockan 9 när Levi predikar också, skulle jag tro. Och min bön är, vår bön är säkert, är du med, att ingen ska behöva lämna den här kyrkan ikväll utan att ha frid i sitt hjärta och ha den frihet. Det är en kraft. En tjej sa i ett klassrum, när jag sa korset är en plats där du kan lämna bakom dig och starta på ny kula. Starta på ny kula. Är det svenskt bara? Starta om. Vad sa du? Blanka? Nej. Blanke ark. Jaha. Ett vitt ark, ja, just det. Ja, det är bra, tack. Du får predika kanske istället. Så kan jag dricka vatten. Då säger här tjejen, hon är lite blyg när hon säger det. Hon sitter vid fönsterraden. Jag kommer ihåg henne. Lite grå så där, lite trött såg hon ut. Räcker upp handen lite grann. Då är det alltid allvarliga frågor. Då säger hon så här: när jag säger att korset är en plats där du kan lämna bakom dig allt elände, synd och skam. Då räcker hon upp handen och säger: menar du att jag kan bli oskuld igen? Förstår du? En ung människa som kanske ångrar någonting. Kan det vara ogjort? Jag sa inte emot henne. Gjorde jag fel? Nej, jag tror, jag gick hem och frågade den helige ande, kan det vara ogjort? Ja, så mycket kan Kristi blod som utgöts, utplåna, faktiskt utradera ett nytt ark. Så det är som om det inte hade hänt. Gud har suddat ut. Kanske får bära på minnen och så vidare och fysiska saker. Men gärningarna, om din synd är blodröd, så kan den bli snövit. Är inte det fantastiskt? Är inte det värt att ha ett kors ibland oss? Det har vi. Hur kan man ställa glaset där? Det ser farligt ut. Ja, i alla fall. Så det jag ville säga det. Alltså det är en sån kraft i korset. Min pappa som i den tiden Sverige jobbade stenhårt. Han var målare, hade målarfirma. Han jobbade jämt och söp resten. Det var inte så kul för mamma och 4 barn. Och jobba med, och pappa slet väl med sitt och så vidare. Och jag vet inte hur långt det hade gått. Men så går han en kväll så som denna, säger till mamma Inger. Inger finns i Norge också, va? Finns det någon här? Jag går nu, säger pappa Sven. Sven heter han. Och kyrkan låg bara på andra sidan gatan. Och mamma sa, jag var inte hemma då, men de har berättat det. Det var en lördagkväll. Pappa var så sökt av Gud. Han kände sån oro i sitt hjärta. För han visste hur han var en förlorare i kampen mot det ena och det andra. Och jobba stenhårt för att hålla ihop allt. Så var det spriten. Och så var det där eländet.
Vet, hans pappa, min farfar, då kastade ut honom när han var 12 år. Nu får du klara dig själv, pojk. Så fick han börja jobba och klara sig. Hårda tider. Som det var. Gör du det, sa mamma Inger. Och han gick över gatan och in i kyrkan. Och han såg det att det hade precis varit en gudstjänst där. För folk strömmade ut och det var slut. Och tänkte pappas vän, nu går jag. Så mamma följde honom över, eller såg hur han gick över gatan och upp de där trappstegen. Precis som här, några trappsteg. Och så in i kyrkan. Och där står pastor Lagerqvist, heter han. Det finns pastorer som har en sån där kärlek som man bara drunknar i. Det gjorde jag senare. Och då säger pastor Lagerqvist, jaha, du kommer nu, Sven. För han hade ju bett, församlingen hade ju bett så mycket böner. Böner, du ska tacka Gud för alla böner, de är hörda. Och det är därför som det dras undan den här slöjan så folk kan se och komma här ikväll. Ja, det gör jag, sa pappa. Så böjer de sina knän. Pastorn och pappas vän vid korset. Så blev han frälst. Och korsets kraft dödade alkoholismen på korset. Varför? Farsan drack inte sen. Han blev fylld av helig ande. Amen. Mamma blev så glad så hon blev frälst. Bara farten. Ja, det blev hon. Och sen släpar de oss till kyrkan. Inte släpa, men inbjöd. Och där sitter jag då en fredagkväll faktiskt. Och det var packat med folk i den där kyrkan. Och så står Jesus framför mig. Det gör han. Då stack jag ut livrädd. Jag kunde inte tro att kristendom var så liksom. Va? En Jesus som lever. Hur kan man greppa det? Han var ju död. Han är uppstånden, säger det. Det är lätt att säga, men när han står där och ler mot dig. Ja, jag stack ut mig och var fast. Halvår senare så. Okej, Jesus. På den vägen är det. Så prisat vare Herren, det är talet om korset, det är en kraft. En kraft att döda allt som pinar dig och mig. Allt. Glory be to God. Gud välsigne dig med svarta mössan där nere. Jag har en sån svart mössa. Jag drog den över huvudet där bakom förut i eftermiddag. Behövde sova lite. Jag tror inte att du sover, men vad heter du? Christer. Det är snarligt. Kul att du är här. Brukar du gå hit? Vad står det? Pers. Vadå? Jag hörde inte. Ibland är du här. Vad står det? Ja, men jag hör ju, alltså det måste, du präger icke att komma hit. Tack, Kristoffer. Ja, men välkommen då. Välkommen då. Visst är det bra det här med korset, visst är det? Det tycker, hur gammal är du? 16. 16. Låter fint på norsk. 16. Nästan som 16. Nej, det är det inte. Gud välsigne dig. Har du någon som har bett för dig, någon mormor eller någonting, bett böner för dig? Har du någon som har bett böner för dig någon gång? Har du inte? Kom, får jag be för en bön för dig. Är det okej? Okay? Vi ber en bön för Sixten. Vilket namn. Nej, Kristoffer var det ju. 73 år, får man vara glömsk då eller? Kom. Röd hår, du är en riktig viking va? Kristoffer. Säg så här, tack Jesus. Att du dog för mig. Att du dog för mig. Säg. Ja. Tack Jesus. Att du dog för mig. Att du dog för mig. Jag begär inte att du ska fatta det. Men. Han gjorde det. Så du kan få leva. Vill du följa Jesus? Ja. Ja.
En applåd, han vill följa Jesus den här grabben. En applåd, sa jag. Är det en naturlig färg? Yeah. Ja. Tänk om man hade sånt hår liksom. Vad ska du bli? Någon jobb, någon jobb också. Ja. I verklighet egentligen har jag inte bestämt mig. Icke? Nej. Nej. Nej, det finns ingen ungdom som har bestämt sig vad de ska bli. Det är en dum fråga, förlåt. Kristoffer. Kristoffer, det här, kan man härleda till Kristus? Mm. Jag tror att Gud vill den något gott. Varsågod och sitt. Får vara kvar här ikväll och äta pizza sen. Det är många sådana som ska komma och uppleva Guds kärlek. Jag frågade Gud så här. Eller jag tänkte, Jesus, nu var du väldigt fin och kärleksfull och har börjat följa Jesus lite grann. Men det behövs inte mycket när man börjar så där. Det gör inte det. Senapskorn storlek så kan man flytta berg. Det skulle ni behöva i Norge, flytta lite berg. Jag tycker de ligger på varandra här uppe i fjällen. Så fråga, hur kunde du Jesus? För du vet, när Jesus gick till korset, det var då alltså ingen tog hans liv, tror inte det, det tror. Utan han gav sitt liv. Men när pöbeln kom igång och ropade korsfäst, det finns ju filmer om detta om man kan läsa det i Bibeln. Så sa Jesus, hur kunde du? De spottade åt honom, de ropade, de slog honom med käppar i huvudet, satt en törnekrona. Tänk vad det blödde. Och jag sa, Jesus, så, hur kunde du? Och då såg jag en syn. Hur Jesus är ju, han är ju inte norsk eller svensk, utan han är ju jude. Va? Så han har ju svart, krulligt hår antagligen. Jag såg det där långa håret framför mig. Hur han gick där under korset och släpade. Och när jag frågar hur kunde du, då såg jag Kristoffer. Hur Jesus vände sitt ansikte till mig. Och håret föll åt sidan. Det var ju blod och spott. Men jag såg hans ögon. Du Kristoffer och ni andra. Jag ska inte prata till dig mer. Klart jag ska det, men inte så där personligt. Det kan vi göra sen. Men jag såg Jesu ögon. Då, jag blev så gråtfärdig. När jag, då tänkte jag fy, att jag inte förstod. Så älskade Gud världen. Att han gav sitt liv. Det var det. Hans ögon var fulla av kärlek. Det drev honom. Han älskade så trots att de kanske slog och svor åt honom. Så gav han ändå sitt liv, för han tänkte, de ska inte behöva lida för sina synder. Jag ska ta dem på mig. Är inte det kärlek? Det är fantastiskt. Nu ska jag börja predika. Glory be to God. Och Arild, tack för välkomst att få vara här igen faktiskt. Det är nåd. Och så härligt att sätta på flyget i morse. Eller det var mitt i natten nästan. Arild beställde flygbiljetter så han ska förstöra hela nattsömnen. Liksom. Nej då. Det var underbart. Jag satt på Arlanda och mediterade över Guds ord och sådär. Härligt att börja träffa folk igen. Vi har haft lång corona i Sverige. Och säkert här har varit lockdown också. Men då säger Arl till mig. Vi har det här temat från fjäll. Och jag uppfattade det som att vara ner i dalen. Men här står det och dalen. Står det. Men jag får gå på det första temat. Är det okej? Okay? Så jag vill ta med dig. Och hjälpa dig. Igenom. Det finns fjälltoppar, det behöver man ju inte åka till Norge och säga, det finns fjälltoppar. Men ni får gärna komma till Uppsala, det säger alla norrmän som kommer till Uppsala. Här finns inga fjälltoppar och det finns det inte. Kan inte jag hjälpa liksom. Men så är det. Och så finns det en dal, eller det finns dalar.
Och det är temat, och det är ett fantastiskt bra tema, därför att vi i kyrkan, det här var en höjdare som jag talar om nu, eller hur? Att en människa kan bli helt fri och löst och frälst. Det är en fjälltopp. Har du varit på någon fjälltopp? Jag har ju varit det. Det var en dum fråga också tydligen. Klart vi har varit på en fjälltopp. Det är ju inget ställe man kan bo på, eller hur? Det är kallt där uppe. Det kan vara lite snö, det kan vara trångt, det kan vara en liten plats och inget ställe att bo på precis. Men man ser ju långt. Så man kan ju inte stanna där särskilt länge. Men jag önskar, och Gud önskar, att vi alla skulle ha den erfarenheten i våra liv. Men sen så är det ju, då efter det så är det ner i dalen. Och dalen behöver ju inte bara betyda att det är någonting svårt och krångligt, för var finns vattenkällorna? Var finns grönskan? Var finns älgarna? Ja, eller örret, eller vad ni nu fiskar. Ja. Men det är något. Hej då Kristoffer, välkommen tillbaks. Ja, gör det. Gör det. Den är där ute. I alla fall. Så jag ska ta det, hur vi nu ska få plats med det idag och imorgon. Men jag vill ta det i alla fall och visa faktiskt att det är väldigt bibliskt. För det är, jag har mött så mycket kristna, och säkert du också, som har haft höjder, underbara upplevelser. Och så blir de förtvivlade när de kommer hem, och var är allting då? Och så tänker de att det är något konstigt och ovanligt. Men jag ska visa att det är väldigt bibliskt, att det verkar som efter varje höjd så kommer en dal. Det lät tråkigt. Men det verkar vara så. Men då vill jag säga på en gång. Dalen är ingen plats där vi ska stanna. Säg det till din granne. Du ska inte stanna i dalen. Nej. Nej. Utan vi ska gå igenom. Vi ska gå igenom. Och jag vill, för det handlar båda de här dagarna om. Jag vill läsa Apostlagärningarna 14 och 22 först. Apostlagärningarna 14 och 22. Lägger den där så. Halleluja. Där står det då så här. Apostlagärningarna 14 och 22. Styrkte lärjungarna och uppmanade dem att förbli i tron. De sa att vi måste gå igenom många lidanden för att komma in i Guds rike. Så Paulus konklusion, han sammanfattar och säger att vi måste, och kanske är det en överraskning, det är mycket vi måste gå igenom för att komma in i härlighet. Så är det. Och den här helgen så vill jag hjälpa dig, den lille mannen från Uppsala, 73 år gammal, med tips och råd och saker och ting så att du går igenom också. För det finns så många faror, kommer jag till lite grann senare i predikan, att sätta sig där i dalen och av olika anledningar inte komma vidare. Och det finns kraft och hjälp att komma vidare. Men låt oss börja med ett Jesu exempel, för du ska... Det finns så många exempel att vidimera det här. Men låt oss gå till Matteus och titta på Jesus i hans vandring, i hans tjänst. Då står det så här, och detta är ju på ett sätt väldigt märkligt. Men i det fjärde kapitlet där. Eller jag börjar faktiskt i Matteus 3. Och vers 16. När Jesus hade blivit döpt, det är bara en höjdare det,
steg han genast upp ur vattnet. Se, himlen öppnades. Visst är det en höjdpunkt. Tänk om himlen öppnas. Och vi bara stannar upp. Och han såg Guds ande sänka sig ner som en duva och komma över honom. Vilken upplevelse. Och till och med en röst från himlen sa det i vers 17. Den är min älskade son. I honom har jag min glädje. Då kan man tänka, wow, wow, wow. Vilken fjälltopp att vara på. Vilken upplevelse. Det är underbart. Vi träffar folk före mötet på Livets Ord några söndagar, för vi svarar på frågor med att vår pastor och jag, man vill svara på folkets frågor i fråga om ledare och pastorer och allting som rör sig i lokala församlingar, och det rör sig en hel del på Livets Ord just nu också då. Och då är vi där före mötet och dricker kaffe och pratar med folk, och då var det en man som sa, ja, jag har gått med i församlingen här nu, sa han förra söndagen. Jaha, vad trevligt. Ja, min fru har varit med i 30 år, men jag har kommit nu, sa han. Jaha, vad bra. Och allt är bra. Ja, men det är ju anden, sa han. Vadå? Ja, jag har ju inte den heliga ande. Nej. Men titta på mig, sa jag. Ibland kan man säga saker som man undrar. Titta på mig, sa jag. Och så sa jag rakt upp i ansiktet på honom. O, du lögnens ande, försvinn, sa jag. I bön. Vet du vad han gjorde då? Då började han tala i tungor. Så tänk att du kan vara en gammal kristen och ändå leva i en sån lögn som, nej, jag har inte fått an. Och jag tänkte, det är bara en lögn. Många människor lever i något annat än det som Jesus egentligen har gett oss i arvet. Vi talar om blodsförbundet. Och det är inte rättvist. Det finns någonting som håller oss borta, såklart. Så det blev en höjd därifrån. Och jaha, vad kul, sa jag. Då kan vi gå på möte nu och se hur vi det då. Här då så har Jesus detta hänt. Vad tror du hände sen? Ja, om du inte visste om det, så skulle du gissa. Nu börjar hans verksamhet. Den helige ande kommer över, så får vi kraft att göra. Vet du vad som händer? Han leddes av anden rakt ut i öknen. Så det kapitel 4, vers 1. Står det inte det? Ut i öknen. Sen vill jag nästan inte säga det som står där, för det är en trevlig kväll, koselig kväll. Men det står där att han leddes hit för att frestas av djävulen. Är inte det märkligt? Måste han ta den svängen? När det var så fint upp på fjälltoppen och så rakt ner. Och där är han hungrig, han fastar i 40 dagar och ber. Har ingenting, och det var en frestelse där. Och det är ju en fara förstås på fjälltoppen, att man kan få hybris, att man kan få vansinne, alltså storhet. Nu tänker jag, nu har en helig ande nu. För det står ju frestelsen att han kan flyga och förvandla stenar till bröd, och ni vet allt det här. Och till slut så frestas han och ta alla världens rike. Han har ju fått all makt i himlen och på jorden. Det är sant. Men den här gången var det fel ande. Så det slutar med. Eller jag ska säga. Han börjar sin tjänst med att få säga så här. I vers 10 faktiskt. I Matteus 4 och 10. Då sa Jesus till honom. Gå bort, Satan. Och då så kom det så skrivet, och så citerade Jesus Guds ord. Herren din Gud ska du tillbe och tjäna. Då lämnade djävulen honom, och se, änglar trädde fram och tjänade honom. Nu är detta bara ett exempel, men ett djupt bibliskt exempel på att efter fjälltoppen, tycker jag det var så bra det här rubriken, efter fjälltoppen. Fattar du det här, Kristoffer? Att när det har hänt något bra så är det, alltså när det är baklängesmål är bara idrott. Vi spelar i Sverige förfärligt dålig fotboll och fick stryk med 2-0 mot Jorgen, men det var väl
kul för georgierna då. Men det, alltså efter vi gjort mål, va? Efter någonting bra, då är det ju som upplagt, då är vi som mest sårbara i livet, eller hur? Skulle du vara ute i världen och dricka, skulle du kalla det baksmälla, liksom. Vilken fest vi hade, och så mår jag så pyton idag. Och så tänker man, nu är jag kristen, nu ska det gå bra. Och så kommer det grejer som vi undrar, vad är det här som händer nu? Är det något fel på mig? Varför är det så här? Hjälp mig. Men där måste vi då veta att det, jag skulle vilja kalla det en andlig princip. Har du fått någonting så är genast någon där för att stjäla och ta ifrån dig. Det här är ju Bibeln full av. Tänk på, om jag drar några andra exempel på fjälltoppsupplevelse. Tänk den fina Josef, kommer ni ihåg? Favoritsonen. Han hade en dröm, vilken fjälltopp. Jag ser hur några kärvar står här och bugar sig för mig, säger han till bröderna. Och de blir vansinniga. Vet du vad de gjorde då? Vi dödar honom, sa de. Och likadant när Jesus stod och botade någon i synagogan, räck ut din arm. Och han gjorde det. Vet du vad fariserna sa? Då gick de ut och sa, vi dödar honom. Och jag har aldrig förstått det där. Men gode Gud, det var ju bara något gott som hände. Och så vill de döda honom. Och den där stackars Josef hade ju bara drömt att han blev någonting stort. Men det är farligt att säga ibland sina drömmar. Men han sa det. Och de slängde honom i brunnen. Ville döda honom. Sålde honom till slav till Egypten. Ja, det var väl kul att han kom till Egypten. Där fick han lite semester. Nej då, där åkte han också på en lögnhalsig. Faktiskt en kvinna som ville få honom fälld där. Och då blev han kastad i fängelse där också. Tala om att gå. Men han stannade inte i dalen. Det är mitt budskap. Hur kunde denna Josef gå igenom alla de här åren? När allt det där som han hade fått ifrån himlen verkade tas ifrån honom. Ja, jag vet, detta är en andlig princip. Imorgon ska jag tala om flera saker som kan hjälpa oss igenom de här sakerna. Amen. Amen. Mose, det är nästan lite gulligt faktiskt. Kommer du ihåg Mose? Ja, det är klart, nu pratar man ungefär som ni var med när Mose gick upp på berget. Man hade kommit ut ur Egypten, hela folket kom fram till Sinai berg och där slog de läger. Och Herren sa, kom upp till mig, och Mose kilade upp på berget. Det är fjälltopp vi talar om. Och där var det som Gud så nära sig, det var som eld och wow, Guds närhet. Och Mose var där och så gick han upp igen och var där 40 dagar. Och Gud skrev på stentavlor, kom ni ihåg? Nu hade Mose någonting till hela folket av en uppenbarelse, en uppenbarelsens ande. Han visste precis vad Gud ville säga till folket så att folket skulle följa honom. Vet du vad Mose gjorde? Det måste vi slöpas. Det här tycker jag är så betecknande på något vis. En andra Mosebok. 24 och 18. Jag ska bara ta ett par saker där också. Andra Mosebok. Går det att lyssna? Går det att lyssna? Vi åt så mycket god mat i eftermiddag så jag vet hur det är. Andra Mosebok 24 och 18. Ska vi se vad det står där. Jo, Mose gick mitt in i massen, ska vara med där, och steg upp på berget. Sen blev han kvar på berget i 40 dagar och 40 nätter. Jaha, sen då så står det i andra Moseboken, vi bläddrar fram till 32 kapitlet och 19 versen. 32 kapitlet och 19 versen. När sedan Mose kom närmare lägret, när han varit uppe på väg ner då för berget,
Då kan man kunde ju förvänta sig att de blir jätteglada. Nu kommer tio Guds bud och stentavlorna och Moses strålar. Visst är det annorlunda att citera sådana här texter, men det här är realistiskt i våra liv. Han kommer glad i hågen, men nu när han kommer ner till lägret och fick se kalven och dansen, du vet, folk var otåliga och de var inte så andliga som Mose hade förväntat. Jag vet inte om det har varit pastor i någon församling. Vad håller de på med? Liksom? Vet ni vad de gjorde? Ja, de dansade och de roade sig och de hade gjort sig andra gudar. Guldkalven, ni vet hur det är. Vet du vad Mose gjorde? Han blev så upprörd, står det i 19:e versen, att han kastade ifrån sig tavlorna och slog sönder dem nedanför berget. Konstigt. Lördag kväll och tala om det. Jag undrar så här, jag har en stilla fråga till dig. Har du kastat din vision någon gång? Därför att det blev så svårt när du skulle genomföra. Har du slått sönder din vision någon gång? Ett löfte du har fått av Gud. Och så blev det inte så. Så blev det bara svårt. Då är frestelsen där, min syster och bror, att vi kastar det ifrån oss och slår sönder alltihop. Amen. Nu är Gud god, va? Så vi måste ju se hur det följs upp så av Herren. Jo, i 34 kapitlet, vi kan ju inte läsa alla kapitel, jag tror du kan storyn. Då står det i första versen: Herren sa till Mose: Mose, hugg ut två stentavlor åt dig, likadana som de förra. Gud verkar inte arg en gång. Men Mose, har du så dålig tro? Vad håller du på med? Det är inga förebråelser, ingen anklagan. Det är som en fader i himlen. Han vet att vi slår sönder alla löften ibland, för det blir så svårt att genomföra dem. Gud fortsätter att säga: Hör Gud åt dig liksom den förra. På dem ska jag skriva. Nu skriver jag någonting nytt, för du kunde ju inte ta det där gamla. Nej då, Gud är en god Gud. Vet du vad han säger? Jag ska skriva samma ord som stod på de förra tavlorna som du slog sönder. Lite tjuvnyp som du slog sönder. Men han är en god Gud. Han ångrar inte sin kallelse. Visst är det ömt. Jag ska skriva samma ord som den gången. Tänk om du sitter här ikväll och fick ett ord, inte vet jag, kanske när du var ung till och med. Det blir så svårt, omständigheter och människor var så tvärt emot vad du förväntade dig. Att du slog sönder det där kallelsen och löftet. Och sen, jag tror Mose skämdes efteråt. Vad han gjorde med Guds tilltal. Men så kommer en upprättande av guden och säger: Mose, gör nya tavlor, vet jag. Skriv om dem. Precis samma ord som förra gången. Så kan Gud komma tillbaka till dig här ikväll. Kanske. Komma tillbaka till dig med samma ord. Med samma löfte. Vi ska be det här strax. Att den helige ande får uppliva. För det vill Gud. Uppliva i dig. Om det skulle finnas någonting där. Som är sönderslaget. Som är sårat. Som är kanske förstört. Du tycker förstört. För Gud är inte förstört. Han skriver samma ord till dig. Om och om. Är inte det underbart? Är inte det underbart? Samma ord till dig. Igen. Kallelsen finns där. Glädjen finns där. Och vi är här ikväll för att hjälpa varandra. Förbi detta som alltid kommer hos. Har du slått sönder några visioner? Du behöver inte svara. Men ikväll ska Herren förnya i så fall.
Något mer, det finns såklart flera bibler. Jag ska ta ett par bergstoppar till. Jag vet inte om ni kommer ihåg Lester Sumrall, som ofta var på Livets ord. Han var en världsevangelist, han är ju död sedan många år. Predikade varje dag i hela sitt liv, från det att han blev frälst. Och så fick han frågan en gång. Lester, vad är det som driver dig? Vad är det som driver dig, Lester Sumrall? Det var du, Kristoffer, som fick mig att glömma vattnet. Jag anklagar inte. Och då säger Lester Sumrall, jag har haft en vision under livet som har drivit mig hela livet. Och det var då, han var, alltså många stora gudsmän och gudskvinnor har gått ifrån död till liv. Kenneth Hagin, Lester Sumrall. De flesta, liksom Oral Roberts. De flesta har liksom gått. Och tyvärr kanske en del har stannat och inte orkat ta sig igenom. Jag är så glad för den här rubriken, Ariel. Jag har tro till Gud att varenda en som lyssnar på det här budskapet, vi ska hjälpas åt. Men Paulus själv blev trött. Står att när han kom till Rom så fick han se bröderna. De kom långväga ifrån och hälsa honom. Då står att Paulus fick mod att gå vidare. Han var ju fånge. Fick han mod att gå vidare. Det är det församlingen till för. Att ge oss mod att gå vidare. För ingen klarar sig själv. Vi behöver varandra. En inlig gemenskap. Och förstår det. Att vi är på väg att krascha hela bunten. I alla fall frestas till det. Men vi behöver inte stanna där. Stanna inte i dalen. Men det är genom dalen. När Jesus sa till lärjungarna, ett sånt där kryptiskt ord, Johannes 16. Han säger strax före sin korsfästelse. Och säger han, nu ser ni mig, säger han. Sen kommer en tid när ni inte ser mig. Är du med? Sen kommer en tid när ni ska se mig. Lärjungarna sa, vad pratar han om? En tid när vi inte ser. Och så en tid när vi ska se. Vad är det han pratar? Då säger Jesus. Han förstod vad de var. Jag säger er. Att så är det när en kvinna föder barn. Så säger han. Det är bedrövelse. Barnet föds. Då glömmer man bedrövelsen. Jag tror alla kvinnor som har fött barn vet. Att det är bedrövligt, det är en bedrövelse. Jag har bara sett på min fru, vi har tre barn. Det är väl underbart när visionen kommer, bröllopsnatten. Oh, vi ska ha tillökning i familjen, det är glädje. Så går en månad och två och så blir det bara tungt. Och frun blir stripig i håret och benen svullar och äggvita i blodet och magen växer. Och det är ju förfärligt. Men det finns ju faktiskt de i historien som har gått till doktorn och säger jag mår så dåligt och är så tjock. Ja, du måste operera barn. Ja men kära fru Svensson, ni ska ha barn. Det är liksom. Så ibland är det bedrövelse för Kristi sinne också. För detta är en allegori. Som betyder det att innan det kommer dit vi ska så kan det vara. Så sa Jesus, så har ni bedrövelse. Världen kommer att glömma och stoja och roa sig. De förstår inte detta. Men detta, mina systrar och bröder, är födslovåndor för att Guds rike ska födas. Det är genom denna bedrövelsen som vi ingår i Guds rike. Jag gillar den här rubriken. Amen. Men man kan dra kraft från bergstopp. Vi behöver bergstoppen. Tillbaka till Lester Sumrall. Han sa det att jag hade typ en vision. Han kanske har haft någon mer. Men han brukar relatera till den. Och det var det att han såg då när han kom ut ur sina besvär som barn. Att om jag får leva, sa han. Så ska jag predika. För det lovar jag, sa han till Gud. Han var ju dödsdömd som många andra stora gudsmän. Och han överlevde och tvingades då att predika. Han predikar i trots. Och de man predikade för, det var ju den här bönder där nere i Texas som hade
svinfarmar och de kom med sina stora solhattar och satt där, hukade sig i bänkarna och höjde sig bara över bänken när de spottade snus ungefär, berättade han. Och där fick jag predika, så jag läste samråd. Så han var ju inte särskilt glad i det löftet, men han gjorde det. Men en gång efter ett sånt där möte då, ett sånt här kapell ute på Bondvissan, så kommer en vision till honom. Och visionen består i att han ser alla världens folk, det svarta, vita, röda, alla nationer ungefär. Och de går på en väg. Och den vägen slutar med en brand där de rasar ner i fördärvet och är förlorade. Och Lasse Samro berättar att han gråter som ett barn. Tack och lov för bergstoppar när vi får se läget. Han gråter som ett barn. Och han säger, det har drivit mig hela livet att predika. Så bergstoppens välsignelser går inte att underskatta. Vi behöver dem. För när vi är där nere i dalen så måste vi hämta kraft ifrån kallelsen. Hämta kraft ifrån tilltalet för att gå igenom på andra sidan. Därför har Gud gett oss det. Du säger, jag har ingen särskilt stor bergstopp eller någonting underbart. Då ska du få det. Eller har du ingen så är du lyckligt lottad, för då tycker Gud att du inte behöver det. Då är du så duktig ändå. Jag har behövt det. Jag är en svag liten människa. Nej, det var förlåt. Men jag kan ta mitt eget. Ska ta mitt eget liv? Nej, då tar vi något annat. Men vi var, jag tror jag berättade när vi åt i eftermiddag, att jag har inte haft många så här heller. Jag har haft några stycken. Men inte många. Men det här är nog en kraft. Ja, jag såg Jesus innan jag var frälst, det får man väl säga. Det frågade eleverna, har du haft någon mer sån där i livet? Ja, det är nog det största. Men jag hade en i Frankfurt 1988 när Reinhard Bonnke predikade. Och då var det en lördagkväll, det var 10 000 på mötet. Det var en stor hockeyauditorium, ladan, suterräng. Man satt sluttande och man bar in en lam kvinna. Jag glömmer aldrig. La henne på estraden. Hon var lam, förlamad från midjan och neråt. Reinhard Bonnke kommer in och han på sin tysk-engelska accent liksom, God's gonna heal this woman tonight. Och när han säger så från scenen så blir det som elektrifierat i hela. Vad säger han? Och vet du, om en predikant skulle säga så, så blir det blir nästan motstånd. Då sitter folk, en del sitter så här. Det ska du inte tro. Nej, inte ni, men svenska sura gubbar kan vara som. Det ska du inte tro. Jag gick i kapp en gubbe en gång som stod så där och spottade faktiskt snus åt några ungdomar som sjöng på ett torg. Jag tyckte han var så oartig så jag gick i kapp på honom och sa, hörde du, sa jag, jag tycker du uppförde dig fel. Vad menar du med det? Ja, sa jag, det kan komma en dag när du själv ligger med fötterna i vädret och sparkar. Då kanske du inte är så tuff som du är nu. Jag tänkte, han slår väl till mig, tänkte jag. Han stod där med sin keps och snusprilla. Vet du vad han gjorde? Han tog av sig kepsen och sa tack så mycket. I alla fall. Oj, oj, oj. Ibland säger man saker som man ångrar. Men det kan bli bra ändå. Det blir bra ändå. Men i alla fall, vi var där och den här lama, det var en kvinna, hon blev botad. God's gonna heal this woman tonight. Och hon blev botad och springer runt i hockeyladan där. Och det är tyskarna och det var ju många internationella, och blev ju som vilda, och vi också. Och hundratals stormar fram och blev frälsta. Dagen efter så är det Janne Rosman, en annan predikant i Sverige. Vi var där och vi kröp längst upp i den tomma hockeyladan, bänkarna upp och böjde våra knän. Jag kommer ihåg att jag frågade, det finns det där heliga stunder. Jag sa, Gud, hur kan denne Reinhard Bonnke ha sån framgång i sin tjänst? Och då hör jag en helig ande säga, han har människor i hjärtat. Vilket jag tyckte var för enkel förklaring. Men det var det.
Han har människor i hjärtat. Och så ser jag då ungdomar komma i långa rader som vad heter det, militärkolonn, marscherade, färgade hår och hål på byxorna, ni vet, och nitar och skinn, och de ser ut som de ser ut. Och det kom, och de bara gick, vet ni vart de gick? Rakt in i mitt hjärta. Jag hade inte frågat efter dem. Jag hann inte stänga hjärtat för de kom in. Så jag säger, gode Gud, jag är inte ungdomligt lagd för 5 öre. Jag gillar att ha bibelstudium. Men varför ska jag göra med det här? Och jag kom hem och jag kände mig, som vi sa förut, en gravid kvinna. Det kändes som jag hade massa. Abraham sa ju det, han har barn från alla stammar och folk. Och sen så låg det där och jag började uppföra mig liksom på stan då. Jag sprang fram till ungdomar och min fru skämdes, och speciellt en kille som jag vittnar jättemycket för, en riktig tuffing, svartis, rockare. Jag vittnar jättemycket för honom. Jag såg honom i rödljus en gång. Jag sprang rakt över gatan och slet upp hans dörr och hoppade in i bilen. Han trodde det var ett överfall. Men jag sa, hej, hur mår du? Sa jag. Jag vill inget, jag bara höra hur du mår. Och sådana grejer hörde man på med. Då fick man lite, då stillade sig lite i hjärtat. När man fick lite utlopp för det där. Ja, då blev det väl hem och en ungdomsväckelse. Nej. Vi flyttade ett livets ord. Jag kommer ihåg Ulf Ekman som var pastor då. Han kom till mig, vi känner varandra också. Han kom till mig på en rast där och sa, Christer, och jag tänkte, nu ska han säga någonting om att jag ska få predika för ungdomarna. Nej då, han sa, vill du flytta till Ryssland, sa han. Det var verkligen inte det jag sett på berget, men det sa jag inte. Men jag sa nog halvhögt nej. Men man måste ju vara lydig, så jag sa, jag får fråga min familj, sa jag. Och då frågade min familj, vad skulle ni säga om vi flyttade till Ryssland? Du vet vad det är. Vi har 3 barn och vi satt och åt middag. Så säger pappa så här, det var Simon och Anton och Linda. Vad säger ni om jag flyttar till Ryssland? Och då säger Simon till slut, vad är du rädd för, pappa, är det Tjernobyl? Och då blev det en sån där, är det klart vi gör det, så gjorde vi det då. Men jag är ingen missionär, jag vill inte bo i Ryssland. Kan du hjälpa oss i Ryssland, inlandsmissionen, sa Ulf Ekman. Jag åkte som en skottspol ett kors och tvärs. Det är 8 timmar från Moskva med det bedrövliga aeroflott som luktar så illa. Ja, nu är det väl bättre. Men detta är ju 30 år sedan snart. 8 timmar flög man från Moskva och då hamnade man på andra sidan Sibirien. I Magadan och sådana där stalinistiska deportationsplatser där miljontals människor har avlivats. Där hamnar jag. Långt ifrån min vision. Men då hade jag lärt mig från Lasse Samråd faktiskt att om du inte får gjort ditt eget hjälp då någon som har en vision. Då tänkte jag, det är inte alltid om man kommer till vad heter det, Max, man får göra, Max, vad heter det, ett annat ord, om du får göra 100% det du kallar till en gång i livet, en peak i livet, får du vara glad. Det finns många människor som aldrig får fullborda sitt på det viset. Så åren gick, det dröjde mellan 6 och 7 år innan jag kom ut i detta som jag nu mera då i 25 år har åkt omkring i svenska städer till gymnasieskolor. Genom mycken kamp. Och det värsta var att jag brann ju för detta. Liksom. Jag ringde till skolor, jag började i Malmö i Sverige. Och frågade om jag fick komma till skolan. Och kristendomslektion. Jag fick ju det. Och så skulle jag göra min första resa, tog tåget ner till Malmö. Hade bokat några skolor. Var glad i hågen. Vet du vad som hände? Min egen dotter blev jättesjuk.
Här skulle jag ut och frälsa 19-åringar, 18-åringar. Så blev min egen dotter 19 år jättesjuk. Psykiskt sjuk. Hur lätt var det att åka till Malmö och frälsa andra ungdomar när min egen dotter hade kraschat totalt. Gudfruktig liten flicka. Hon läste barnens bibel 3 gånger innan hon var 7 år. Och så hände någonting där i slut, sista terminen där på gymnasieskolan. Hon blev knäckt. Det var i flera år. Jag tänkte, alltså jag kunde stoppat. Det var min dal. Jag kunde satt mig där i stor besvikelse. Slängt visionen. Krossat den och sa, det är ju ingen idé Gud, för det går ju inte ändå. På något sätt, vi hade fått en profetia där Herren sa, min kärlek i dig är för stark för att du ska backa. Jag tänkte, jag kan inte backa. Jag förstod någonstans att det är en djävulens verk. Min dotter blir gravid. Till och med jag som är mot abort. Jag tänkte hon får göra abort. Vad som det var. Jag har inte än idag kunnat bearbeta alla sekvenser, ska jag säga. Hon heter Linda, min dotter. Hon är bra idag. Men fy för de där åren. Varför satte vi oss inte ner i dalen då? Varför fortsatte vi? Ja, dels hade vi en pastor. Han var väldigt fåordig, Ulf Ekman, men när man sprang på honom. Jag glömmer aldrig när han kom. Det här är brödraskap, ska jag säga. Han kom tätt in till mig. Jag satt på en bänk i kyrksalen. Och han kommer emot mig som han alltid är väldigt nära. Och så stirrar jag i den ögonen och så säger han, ge inte upp. Det sa han 3 gånger. Det hjälpte mig. Jag tänkte ibland, Sten Nilsson som var Ulf Ekmans svärfar, ni kanske en del vet om han var en metodistpräst som var med och startade Livets Ord. Gav sitt liv i Indien där hans barn då älskar. Och ibland tänkte jag så här, jag kan ju inte ge upp för Sten Nilsson tror på mig. Det är väldigt viktigt att vi tror på Kristoffer. Om han säger att jag kanske har börjat att tro eller si och så. Det är väldigt, väldigt ömt. När en kvinna är gravid de första tiden, det är väldigt känsligt att vi backar upp, att vi stöder. Så att vi inte får folk, jag har sett allt för många människor som sitter vid vägkanten och har gett upp. Jag vill inte det, du behöver inte det. Det går igenom. Det går igenom. Bryr mig inte om vad det är. Oj, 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 vad mycket demoner jag har kastat ut. På grund av att de hatar mig. Om jag botar någon så vill de döda mig. Men de är rädda för mig. Glömmer aldrig Sankt Petersburg en gång. Vi hade möte i en aula. Och det var alltså lovsångare och det var en trummis som i lovsången flyger rakt över trumsättet. Man kan bli rädd för mindre. Och sliter av sig skjortan och rullar runt och tjuter som en gris. Och då är det 300-400 ryssar som inte har någon andlig kunskap. Demoner far inte ut bara för att du kommer. Demoner får inte ut bara för att Jesus kom in i synagogan. Det retar bara upp dem. Han måste tala till dem. Tänkte, ska jag ringa polis, ambulans? Vad gör vi för den här killen förstör hela kvällen? Men jag ropade i desperation i Jesu namn. The spirit of torment. Plågående lämnar mannen. Då slutade han att rulla och titta på sina kläder som var trasiga. Så tittade han sig runt. Och sen kröp han på 4 fötter bakom ridån. Så kunde vi ha möte. Sen kommer han efter mötet och säger, han skiner som en sol, hur kan jag tacka? Amen. En rysk soldat som inte kunde sova, jag träffade honom i Jekaterinburg.
Can you help me? Han luktade lite vodka, men han var stilig, medelålders ryss. What's the problem? I cannot sleep. Jag har inte sovit sin kriget. Vilket krig? Afghanistan. Har du varit rysk soldat i Afghanistan? Ja. Can you help me? Vi ryssar är så här uttrycksfulla som norrmän. Uttrycksfulla. Och jag hörde mig säga. Bli inte rädd nu, sa jag till mannen. Jag talar inte till dig, men jag talar till något annat. Jag sa det. The spirit of torment, du plågande, lämnar mannen. Det var inte mer än så. Jag var på trottoaren. Och han sa spasiba, spasiba. Och jag sa spasiba, spasiba. Det är tack på ryska, enkelt. Jag kan ett ryskt ord till och det är prekrasna. Det betyder underbart. Och så träffade han en vecka senare. Puss på kinderna. Jag har sovit för första gången sedan kriget, säger han. Så vet man, får lön för mödan. Men det går genom döden. Ulf Ekman var nästan död. Men genom historien har fått ge sina liv och ibland nästan sina liv för att få något genomfört. Jag vill inte ge mitt liv. Hoppas jag slipper det. Jag får frågan i skolan. Christer, om de kommer att hota din familj, skulle du då, vad skulle du då? Jag sa, jag vet inte. Men jag vet att Guds kärlek kan, om den är stark i mig, förlåta dem. I alla fall. Jag måste avrunda nu för att klockan går. Är ni med? Bara en sista sak. Imorgon kommer mera påtagliga tips och hur vi kan leva för det här. Men det är en sak till. Det är en sak till. Och det är det. Vi bor ju vid havet här. Eller ni. Fryser det till någon gång? Sällan. Men ni vet när det vatten fryser till. Först är det som en hinna över vatten, eller hur? Då finns det fortfarande möjlighet att. Men om det fortsätter att frysa till, så kallar vi det på svenska kärnis till slut. Då är det svårare att forcera. Det kan till och med bli bottenfruset om det vill sig illa. Oh, Jesus, om du finns här ikväll, för en fara i dalen, det finns faror, men en fara är att om man sitter still för länge så börjar det bli frostigt, det fryser till på insidan. Förstår du bilden? Till att börja med inte så farligt, det är tunn is. Sitter man längre eller för längre? Jag tänker på Lots hustru som blev en saltstod. Det gick så långt, hon ville inte vidare. Men ikväll så tror jag att du kanske, vet du vad, jag är en gubbe, säger man på svenska, vet du vad det är? Vet du att gubbar kan bli sura? Jag säger till min fru, jag är väl ingen sur gubbe. Då svarar inte hon riktigt. Vad menar du med det? Det kan det bli. Och kristna som sitter för längre, vet du vad de blir? De blir sur. Säger man sur på norska? Ja. De blir sura. Och börjar hitta fel. Bli misstänksamma, bli kritiska, bli tråkiga. Det är bara fel på allting. Det är ingen särskild synd. Men det är bara det att de har suttit för länge i dalen. Nu kan man sitta i dalen, för det kan vara trevligt också. Det fanns vattenkällor och det fanns gröna skogar. Och
sånt där så man kan det vara lätt. Ja, jag stannar där. Men Gud vill inte att du som är här ska sitta i dalen längre än till denna kvällen. Om det skulle vara så. Du känner att det han vill krossa den där isskorpan och röra upp vattnet och låta dig gå. Så ska vi sluta denna kvällen med att bedja, röra upp vattnet. Och det finns ett bibelord till slut. På det också i andra Timoteus. Lovsångarna kan vi sjunga. Vi ska sluta strax. Jag vet inte vad klockan är. Vad är klockan? 10:08. Och det är pizza och det är möte igen klockan 9. Får ni något ut av detta? Tal, predikan. Fattar du, Kristoffer? Gud vill ta igenom whatever it is. Det är fantastiskt. Fantastiskt. Tänk Gud sa så här, när hela folket hade gått ut ur Egypten. Vi kommer inte längre, havet är ju här. Då säger Gud, vad snackar om, gå igenom havet då. Fattar du vilken Gud vi har? Det kan vi väl inte gå igenom havet. Vad har du i hand? En käpp, slå med käppen. Och han slog med käppen havet delas. Då är vår Gud, kära syster och bror. Han är mäktig att ta oss igenom. Och ikväll skulle jag vilja be böner enligt med andra Timoteus. Testim. Du vet det här bibelordet. Halleluja. Det står så här i 6:e versen. Därför påminner jag dig, ja, att låta den Guds nådegåva flamma upp igen som finns i dig genom min handpåläggning. Jag tror det står i engelska översättningar, stir up the spirit. Att man liksom rör upp liksom, så att vi kan börja röra oss. Gud vill att du ska röra dig. Vi har en väckelse att vänta och vi måste alla röra oss. Jag menar inte fysiskt flytta eller si och så. Men vi måste resa oss upp. Du kan få hjälp att resa dig upp. Men jag kan inte leva ditt liv. Jag kan inte, det måste du göra själv. Men vi kan supporta dig. Men var snäll och rör dig emot dina löften. Dina visioner. Dina Guds tilltal. Så du får fullborda ditt lopp. Som Paulus satte nära i att göra. Jag vill fullborda mitt lopp. Eller jobb. Han var en rättfärdig man. Men han hamnade i klistret. Men han stannade inte i klistret. Trots att frun hans sa det. Förstår vi väl jobb att det är något fel på dig. Lägg dig ner och dö. Vem tror du att du är? Men jobb vägrade ju upp sin rättfärdighet. Och Gud sa du ser. Och till slut. Så upprättar Gud även honom. Han gick igenom. Så att han fick dö gammal och mätt på att leva. Det ska du få göra. Du ska få lämna gammal och mätt